Så då är vi ute på blåbärsjakt. Vi är ute och jagar blåbär. Vi jagar blåbär. Blåbär. Yes. Vi jagar blåbär. Yes. Är det sant? Ja. Idag ska vi jaga blåbär. De springer runt här ute i skogen. Och man får hitta dem. Och ibland gör man dem så här jättelångt. Vi kan kolla här. Här har vi en jättegeo svamp. Den ska man inte äta. För att den kallas flugsvamp eller något annat. Den dör man av. Så ät inte den. För vi ska ha blåbär. Blåbär. En söndag. Ute och jaga. Eller hur? Blåbär! Vi ska ut och jaga där. Oh, vad är det där borta? Det var någonting. Det var något. Hör ni? Blåbären. De talar till oss. Ja, det är sant. De talar sitt blåbärsspråk. Åh, jag tror jag hörde dem viska här någonstans. Titta! Det är någonting i trädet. Jag tror de har lämnat ett spår till oss. Ja, det ser ut som en traditionell nationaldräkt på blåbären. Ja! Ja. Det är sant. Ska vi se här? Är det några blåbärspår? Nej. Men vi ska nu hitta. Oh! Ett blåbär uppe i trädtoppen. Nej. Han tänker hoppa. Nej! Dunk. Ah. Han klarar inte så. Stackars blåbär. Det synd om han. Kan det vara blåbär? Vi kollar! Juhu! Blåbär! Är det blåbär? Nej. Då springer vi tillbaka. Någon har stulit min hink. Nej, det är min son. Han har snott den. Den går där. Inga blåbär. Så, då har vi hittat våra blåbär. Jag kan filma ett. Här har vi. Titta, där är ett par. Där har vi dem. Hej blåbär. Och för plocka blåbär måste man ha handskar. För att man inte ska bli blå. Kladdig. Ska vi bara ta på dem. Så. Handskarna på. Redo för operation. Plocka blåbär. Nu drar vi lite här. Titta. Jag fick 3 stycken. Bort med dig. Det vill vi inte ha. Vi ska ha bara blåbär. Plocka blåbär. Vi ska ha våra bär. Så måste man vara försiktig i naturen så man inte förstör. För det ska komma nya blåbär till nästa år. Ja, det ska det göra. Mm.
Hej hoppsan falla. Så. Yes. Så ja, då har vi plockat lite blåbär. Det blir en liten hink. Inte så mycket. Fan blir det 2 liter. Ja, 2,5 liter. Så ja, där står en 3, men det är under. Så. Ja, det är väl lyckat. Det är rätt så bra. En liten hink blåbär. Det får duga. Mwahaha. Ja, söndag. Idag. Du filmar mig lite också. Mm. Eller hur? Era busar. Det är sant. De är busar, de som tittar på detta. Jag menar dig, din buse.